Ja, det känns som det är dags att påminna oss själva om att vara lite amazed igen. Det finns en applikation som heter Google Photos. Den finns som webbtjänst och den finns också som applikation i telefonen. Och I telefonen så är den egentligen bara ett gränssnitt emot Googles molntjänst som hanterar dina bilder och videos och gör en massa magi med dem Um, och, och Appen säger också till att alla bilder du tar i din telefon laddas upp till den här molntjänsten och så. Men det som jag tyckte var spännande nu, det var att det kom en uppdatering. Jag ser nu att den kom faktiskt i förrgår men jag tänker inte hem den från igår. Så för mig i det nytt. Där det står så alltså här, um, pet clusters. Finding photos of your pet just get easier. We will group photos of your pet so you can label your cat or dog and search by name. Jag har varit ute och kollat lite grann på nätet nu och det är klart att det har skrivits lite grann om det här men det var ingen sensation. Att, att Google Photos inte bara kan liksom identifiera dina vänner och din kompis, dina kompisar och din familj och att du kan namnsätta dem och, och att, att det liksom finns en massa smartness när det gäller att identifiera människor och byggnader och geolocation och platser och så. Utan att det nu också faktiskt kan identifiera dina husdjur. Och Google skriver själv att, att om du har tre stycken labradorer så kan det vara svårt för Google att, att skilja dem åt om de är av ungefär samma färg och, och ålder och sådär. Men rent generellt, snälla ni, det här är mindblowing. Ehm, just att låta artificiell intelligens känna igen djur har vatten... en, en en traditionell utmaning. Det har varit svårt för maskinerna och hur bisarrt det än kan låta, långt efter att vi hade hyfsad ansiktsigenkänning så kunde det vara svårt för maskinerna att avgöra om det var ett bord eller en, en hund på fyra ben. Alltså det har varit ett mysterium lite grann att det som var så enkelt för människor att göra var så oerhört svårt för, för maskinerna att göra just när det gällde djur. Sen har det löst sig och det löste sig genom att man egentligen slutade försöka vara så klyftig när man programmerade det här. Utan man kastade och miljarder bilder på maskinerna och lät dem lära sig själv istället. Så att de har liksom utvecklat sin egen mönsterigenkänning där. Men det som då liksom blows my mind det är att helt plötsligt dyker det här bara upp som en ganska anonym uppdatering i en, en, en gratistjänst som finns där ute och det blir liksom inte någonting alla snackar om. Och Jag är ofta där liksom, att jag är lite förundrad över hur lite vi förundras. Jag vet vi har haft det tema tidigare men jag, jag, vill, jag vill skruva på det. Jag vill uppmuntra. Er att till exempel, se till att att varje gång du klickar på uppdatera-knappen i App Store eller i Google Play, att faktiskt ta en stund och gå in och läs vad det är de här har hittat på. Ofta så är det ju ganska tråkiga saker. Aftonbladets uppdatering till exempel. Jag tycker det är så, det är så klockrent. Samtidigt som Google Fotos bjuder på, på i princip ansiktsigenkänning av dina djur, dina husdjur, så bjuder, Google, eller bjuder Aftonbladet på optimeringsarbete för appen hanterar annonser. Och så har man fixat en bugg i menyn som gjorde att appen kraschade. Det är lite grann så det är, är lika universum på det där. Men läs dem där. Och, och vissa appar, Trello till exempel, deras uppdateringar eller deras uppdateringsbeskrivningar, de är, de är helt ljuvliga. Det är ren poesi att läsa. Eh, vilket också kan så expandera vårt huvud och göra att vi liksom klurar på hur man kan använda en sån relativt tråkig sak som de allra flesta applikationer verkligen misshushåller med och gör jättetråkigt. Hur man kan använda det som en del av sin storytelling och sådär. Jag tror ni är med på vad jag far efter här. Att ett, vi vi måste fortsätta vara förundrade och amazed och två, Vi måste leta efter de här situationerna och möjligheterna där vi, där vi, där vi kan hitta skäl att vara amazed. Och då är till exempel eh, uppdateringsbeskrivningarna en sån sak. Så de läser vi idag tänkte jag.